igen! Ja, oj, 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 oj. Här. Ja, duktig tjejen. Kom. Oj, vänta. Ja, kom igen! Ja, kom igen! Hallå! Ja, men kom igen! Vilken hund! Vilken hund! Har du fått lite godis i marken här? Nej, men där också. Ja. Oj. Kolla. Oj, kräks. Fione. Oj då. Dålig. Jättefin tjej. Ta den där. Ja, ta den där. Oj, ja, ta den där. Ta den där. Kom igen. Heja. Oj. Amen. Hej, vilken tjej. Jag bara sprider osaker runt mig. Här är den. Men du är jätteduktig. Hoppsan. Duktig tjejen. Duktig gumma. Jag tar den. Oj. Här. Ja. Men vilken tjej. Hallå. Ja. Ja. Så. Du är fin. Oj. Så, då tar vi